Det ska bli en hysterisk duell mellan Per Andersson och Johan Glans. Så många viktiga frågor hopar sig i världen. Hur ska vi lösa konflikten i Darfur? Hur ska vi förhindra attacker som den i Bombay? Och ska Sverige skicka militärer till Somalia? Men den viktigaste frågan av alla är nog: vem är sötast av Björn Gustafsson och Johan Glans? Det är jag, säger Johan Glans. Per Andersson säger: nej, det är Björn, säger Per. Varsågod. Om du tar marsipan och så virar du det runt en sockervadd och så stoppar du det i en stor sån här tunna med punch och så äter du det. Så söt är Björn Gustafsson. Han är så Björn Gustafsson, Per, titta Per. Han har ju lång giraffhals med så. Men det är rådjursblick, så som en rådjur som är på väg att bli påkörd av en lastbil. Det är så de ser ut när de är precis innan. Det är ju jättesött. Titta vad, tänk liksom, tänk och krama Björn Gustafsson. Liksom, känna hur de här ungdomsfinnarna spricker i händerna. Va, det är underbart. Och så känner man på honom, så känner man den. Så känner, fan, brasilianskt? Nej, jag har inte fått hår än. Han är så ung. Han är så ung och fräck. Per, krama Björn Gustafsson. För det första, been there, done that. Johan Glans, alltså vi snackade en grisskär spettekaka med glatt humör. Det är inget som jag går igång på, kan jag säga. Det är det inte, titta på de här, på alltså röda laget, ni ser för fan inte kloka ut, vad är det frågan om? Det är Gollum och en skånsk hop som ska på konfirmationsfest. Det är inget som jag går igång på, alltså. Per, är du hög? Är du hög? Har du rökt lite jazz-tobak där bak? Jag är så söt som en spunnet. Folk får fan diabetes när de är i min närhet. Jag är så... Björn, ge dem kortblicken nu, Björn. Ge dem den. Det var kåtblicken. Jag kan ju inte säga att jag har praktstånd just nu. Vi säger så här. Sagan om Gullock, tänk om den skulle spelas in. Björn skulle spela Gullock, Johan Glans, du skulle spela Gröten. Det är den uppsättningen. Så titta på. Jag är ju för fan bedårande. Nej. Jag frågar min mamma, vem är sötast av mig och Björn Gustafsson? Hon sa Björn i och för sig, men hon vet ingenting. Tack så mycket, Johan Glans, Per Andersson. Okej. Okay.